idag tänkte jag visa er hur man kan göra den här kalankan. Och för att göra den här så behöver du 73 stycken mörkblåa gummiband, 72 stycken vita gummiband, 42 stycken svarta gummiband, 89 stycken brandgula gummiband och 44 stycken ljusblåa gummiband till ögonen. Ni behöver också använda en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Vi ska börja och ta loss den som är i mitten. Så vi vänder på plattan. Så tar vi vår krok. Och så med hjälp av kroken så tar vi loss den här stora blå som vi har här på baksidan. Och sen så trycker vi på mitten. Och då brukar den lossna jättelätt. Och sen så tar vi bara bort den här. 1, 2, 3, 4, 5. Vi börjar med ombanken. Sätter vi 2 stycken här. Då har vi 2 stycken till. 2 stycken till. 2 stycken till. Och så tar vi 2 stycken, sätter här, dra och gör dem dubbelt. Tar vi vår krok, går vi ner här igenom och tar de 2 längst under och drar framåt. Går ner här och tar de 2 och drar framåt. Ner här, tar de och drar fram. Tar de och drar fram. Och ta dem och dra framåt. Och så trycker vi ner. Då har vi 2 stycken och sätter rakt över på allihopa. Tar vi vår krok och drar över. Och tryck ner. Och sen så ska vi göra den lite större. Så då tar vi ett gummiband, gör det dubbelt och sätter det här. Ta ett gummiband och snöra det 3 varvs. 1, gör ett kryss. 2, gör ett kryss. Och 3. Då har vi vår krok. Och nu ska vi gå ner här igenom och ta detta dubbla i mitten. Så ni inte tar de 2 längst ner eller det vi snurrade. Så kan ni hålla lite så gummibandet inte åker av. Och sätt fast det där. Samma sak här borta. Då tar vi en... Gör det dubbelt. Och sätter det här. Tar vi ett till och sätter och snurrar. 1, gör ett kryss. 2, gör ett kryss. Och 3. Tar vi vår krok. Går ner här igenom. Tar det dubbla och drar det framåt. Sen tar vi ett gummiband. Och så sätter vi på alla 6. Sen tar vi 2 stycken och sätter rakt över på allihopa. Och så drar vi över detta. Tar vi vår krok. Och drar över de här kedjorna. Sen tar vi vår krok. Och om vi tittar här nu. Så ute i kanterna. Så kan vi inte göra någonting. För det är ju bara 2 uppe. Men inga, alltså där nere.
Men på de sexa i mitten är det två uppe och två nere. Så då tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi göra den lite större igen. Så tar vi och gör den dubbel. Och sätt här. Ta en till. Och snurra den. En, gör ett kryss. Två, gör ett kryss. Och tre. Sen tar vi vår krok. Går ner här igenom. Och tar det dubbla. Och drar det framåt. Gör samma sak här. Gör den dubbel. Och sätt här. Sen tar vi och gör en. Gör ett kryss. Och gör ett kryss. Går vi ner här. Och tar det dubbla där nere. Och drar det framåt. Sen tar vi och sätter. Och så tar vi en. 2, 3, 4, 5, 6. Och sätter på dem sig. Tar vi en till. Sätter härifrån. 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen tar vi två stycken. Och sätter rakt över. På allihopa. Så, drar vi över denna och drar över denna. Sen tar vi vår krok och drar över kedjan. Och drar över kedjan här. Sen så har vi gjort den större igen, så ute i kanterna kan vi inte göra någonting. Men i mitten kan vi ta vår krok och ta de två som är längst under och dra dem över. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi göra den större en gång till. Sen börjar vi bli färdiga med näbben i alla fall. Och så gör vi den dubbel. Och sätter här. Ta en och snurra det. En, gör ett kryss. Två, gör ett kryss. Och tre. Tar vi vår krok. Går ner här igenom. Ta nu det dubbla som är i mitten och inte de två längst ner. Gör vi samma sak här borta. Tar vi en. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en till. Och snurra. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Oj. En. Gör ett kryss. Två. Gör ett kryss. Och tre. Tar vi vår krok. Går ner här igenom. Och tar det dubbla. Och dra det framåt. Sen tar ni en och sätter på 6 stycken. En till och sätter på 6 stycken. Så 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Sen tar vi 2 stycken och sätter här. 2 stycken och sätter här. Och nu så kommer vi till ögonen. Och då tar vi ljusblåa. Stycken här. Ljusblåa. Tänk på att ta 2 stycken. Och så svarta.
Sen tar vi blandgul igen. Så två här. Och två stycken här. Sen så tar vi två svarta. Och så tar vi ljusblå. Så två där. Och två stycken där. Och så fortsätter vi med blandgul. Då drar vi över detta långa och detta långa. Sen tar vi vår kedja och drar över den så den hamnar i mitten. Och sen så gjorde vi ju kedja igen här ute i hörnen, så där kan vi inte göra någonting. Men på alla i mitten kan vi ta vår krok och ta de två som är längst under och dra dem över. Och så trycker vi ner hela vägen. Och sen nu så ska vi göra den lite mindre. Så då tar vi de två hit. Och de två hit. Ta de två längst under och dra över. Samma sak här borta. Tar vi de två hit. Och de två. Ta de två längst under och dra över. Sen tar ni vit och sätter den på 6 stycken. Och en vit och sätter den på 6 stycken. Tar ni två vita. Tar vi en ljusblå här vid ögonen. Svarta. Och vita. Och vita. Och svarta. Och ljusblå. Ljusblå. Och vit. Drar vi över denna vita. Och denna vita. Och sen nu har vi ju inte gjort den större. Men vi gjorde den mindre. Men det spelar ingen roll. För att det blir ändå gummiband här ute i hörnen nu. Så nu ska vi göra på allihopa. Tar vi vår krok och tar de två som är längst under. Och drar dem över. Och sen så tar vi vit, sätter på 6 stycken och en vit till och sätter på 6 stycken. Oj. Och så gör vi samma sak igen, två vita. Och så tar vi ljusblåa, två ljusblåa. Och svarta. Och så tar vi vita. Och vita. Och svarta. Och ljusblå. Och ljusblå. Och vita. Drar vi över denna vita. Och denna vita. Och sen, nu kan vi göra på alla igen. Så vi tar vår krok och tar de två som är längst under och drar över.
Och så trycker vi ner. Hela vägen. Sen tar vi vit. Sätter den på 6 stycken. Och en vit. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi vita. Och så tar vi ljusblåa. Ljusblåa. Och nu tar vi ljusblåa, för nu är vi färdiga med de svarta. Till ögon. Och så tar vi vita. Och vita. Och så tar vi ljusblåa. Ljusblåa. Och ljusblåa. Och vita. Drar vi över denna vita och denna vita. Sen tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar över. Och det kan vi göra på allihopa. Och så trycker vi ner. Och sen tar vi vita. Eller en vit. Sätter den på 6 stycken. Och en vit. Och sätter den på 6 stycken. Sen tar vi 2 vita. 2 vita. 2 ljusblåa. Och 2 ljusblåa. Två vita. Två vita. Två ljusblåa. Två ljusblåa. Och två vita. Och två vita. Drar vi över denna vita. Och denna vita. Tar vi vår krok och tar de två som är längst under och dra över på allihopa. Och så trycker vi ner. Nu så är vi färdiga med ögonen, så nu ska vi göra den lite mindre. Så då tar vi de två vita hit och de två vita hit. Ta de två längst under och dra över. Samma sak här borta. De två vita hit och de två hit. Ta de två längst under och dra över. Och sen så tar vi vit. Och sätter på 6 stycken. Och en vit. Och sätter på 6 stycken. Och sen så tar vi. Och sätter på 2 vita. På allihopa. Så, drar vi över denna långa och denna långa. Och så tar vi vår krok och tar de två som är längst under och drar dem över. Och så trycker vi ner. Och sen, så nu ska vi börja på Kalles hatt. Så då tar vi två svarta och så gör vi ett
sätter vi dem som ett kryss. Då har vi två svarta till och gör dem dubbelt. Så en gör ett kryss och sätter på. Och sen så tar vi vår krok och ner här igenom och tar de dubbla längst ner och drar dem över dit. Så. Och nu så ska vi sätta ihop det här tillsammans. Så vi börjar här borta och gör den mindre så att vi inte glömmer det. Ta de två längst under och dra över. Och sen så ska vi bygga en kedja här mellan nu. Så tar vi en svart och gör den dubbel och sätt här. En svart, gör den dubbel och sätt här. Och så tar vi en mörkblå, gör den dubbel, sätt den här. Och en svart och så snurrar vi den tre varvs. En, gör ett kryss, två, gör ett kryss och tre. Tar vi vår krok, går ner här igenom och tar det dubbla blåa och drar det framåt. Sen tar ni det svarta och drar fram. Och det svarta och drar fram. Så. Och sen så kan ni ta en svart och sätta på 6 stycken. Och sen en svart härifrån och sätta den på 6 stycken. Och sen börjar vi med att ta 2 svarta här. 2 svarta här. Då har vi 2 blåa och sätter här och 2 svarta och sätter här och så fortsätter vi nu med vita. Så vi tar 2 vita här, 2 vita här. Tänk på att alltid ta 2 stycken. Och sen här i slutet ska vi ha 2 svarta. Drar vi över denna svarta och denna svarta. Sen tar vi vår krok och drar över den här kedjan så den hamnar i mitten. Och sen så ser ni här borta tar vi över de 4 och tar de 2 eller de så är 2 4. Ja, tar vi de 4 längst under menar jag. Och dra över. Förlåt om jag sa lite fel. Jag vet inte vad jag tänker på. Jaja. Men sen så kan vi inte göra någonting på den raden och ingenting på den. Men här kan vi börja. Så vi tar de 2 längst under och dra över. Och gör det på allihopa. Och så trycker vi ner. Och sen så ska vi göra den lite mindre här borta. Så då tar vi de 2 dit och de 2 dit. Ta de 2 längst under och dra över. Och sen så här borta ska vi göra den lite större. Så då tar vi en blå. Gör den dubbel. Och sätt den här. Sen tar vi en blå till. Och så snurrar vi den. En, gör ett kryss. Två, gör ett kryss. Och tre. Ta vår krok. Gå ner här igenom. Och ta det dubbla. Och dra det framåt. Och tryck ner. Sen tar ni en svart. Sätter härifrån. Och sätter den. På 6 stycken. Och sen så kan ni ta en blå. Och sätta härifrån. Och sätta den på 6 stycken. Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så. Sen tar ni 2 svarta. Så tar ni blåa nu. Så 2 stycken blå.
och blå. Och så tar vi svarta. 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 Och svart. Och sen så tar vi blåa och blåa. Drar vi över denna långa blåa och denna långa svarta. Tar vi vår krok och drar över den här kedjan. Och nu har vi gjort kedja så den blev lite större här borta. Så på den kan vi inte göra någonting. Men på alla andra kan vi ta de två längst under och dra dem över. Och så trycker vi ner hela vägen. Och sen så gör vi den lite mindre här. Ta de två längst under och dra över. Och sen gör vi den lite större här borta. Så då tar vi en blå. Gör den dubbel. Och sätt här. Ta en blå till och snurra den. Så en, gör ett kryss. Två, gör ett kryss. Och tre. Så tar vi vår krok, går ner här igenom och tar det blåa och drar framåt. Och sen tar vi en blå och sätter den på sex stycken. Och ta en blå till och sätta härifrån och sätta på sex stycken. Och så tar vi två stycken blåa och sätter rakt över för nu har vi ju bara blå kvar. Drar vi över denna blåa och denna blåa. Och så tar vi vår krok och drar över kedjan. Och nu har vi gjort en kedja till. Så där kan vi inte göra någonting. Men på alla de här andra kan vi ta de två som är längst under. Och dra dem över. Och så trycker vi ner. Och sen, nu så ska vi göra den lite mindre här. Så vi tar de två dit och de två dit. Ta de två längst under och dra över. Och sen hoppa över den, hoppa över den, hoppa över den. Och här tar vi de två dit. Och de två dit. Ta de två längst under. Och dra över. Så nu så ska vi fästa på denna sidan. Så att först ska vi göra en gång till här. Så att då tar vi en blå. Gör den dubbel. Och sätt på de här tre. Så tar vi två stycken blå. Och sätter rakt över på allihopa. Och så drar vi över denna
Och så tar vi vår krok och tar de två som är längst under och dra över. Och sen ska vi fästa här nu, så vi tar de två över dit. De två över dit. Och de här två över dit. Då har vi två blåa och sätter här. Och två blå och sätter här. Och så sätter vi tillbaka dem igen. Och så tar vi de andra och sätter tillbaka, eller sätter över dem hit. Går vi ner här igenom och tar de två längst under. Sätter på kroken och drar dem över hit. Går ner här och tar de två och drar över hit. Går ner här. Ta en blå och så fäster vi. Och då kan vi dra loss dem lite så länge. Och då åker den ju hit. Men då kan vi sätta fast detta gummibandet vi har fästit med. Så att den håller den lite borta i alla fall. Och sen så ska vi inte göra någonting. Alltså vi ska inte göra den större eller mindre här. Utan vi tar ett gummiband och sätter på de här fem. Ta två stycken blå och sätter rakt över. Dra över detta blåa. Och så tar vi de två längst under och dra över. Och så trycker vi ner. Och nu ska vi göra den lite mindre. Så då tar vi de två dit. Och de två dit. Ta de två längst under. Och dra över. Samma sak här borta. De två dit. Och de två dit. Ta de två längst under. Och dra över. Tar vi en blå. Gör den dubbel. Sätt på de här tre. Och så tar vi två stycken blå och sätter rakt över. Och så drar vi över denna. Ta vår krok och ta de två som är längst under och dra över. Och tryck ner. Och nu så ska vi fästa här med. Så då tar vi de två dit, de två dit och de två dit. Så tar vi två stycken och sätter här och två stycken och sätter här. Sätter vi över dem igen. Och så tar vi dem och sätter över dem. Och sen går vi ner här, tar de två som är längst under och drar framåt. Går ner här och tar de två längst under och drar framåt. Och går ner här och tar det sista blåa. Och så fäster vi. Och så kan vi börja och dra loss. Och så får vi fixa till den lite. Och så vi får den här svarta att hänga ner lite. Och så gömmer vi de här andra svarta. Eller de här blåa. Och jag har inget bra knep hur man gömmer, utan jag bara drar igenom. Men här nu när vi ska ta detta, så bara för det inte ska bli för stort mellan de här, utan att det ändå sitter ihop lite. Så kan man ta kroken genom här och genom här
Och så tar vi gummibandet så man fäster det liksom så att det kommer hela vägen igenom. Om man nu inte fastnar i massa andra gummiband. Som jag gjorde. Typ så. Nu så har ni ju gjort den här Kalle Anka. Och jag hoppas att er blev lika fin som min. Och dagens bild kommer från Ines Looms. Som har gjort ett jättefint sånt här långbenmussemärke. Så tack så jättemycket för bilden Ines. Det var jätteroligt att se. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi i nästa. Ha ett bra liv. Hej då!